Hey guys, idag tänkte jag att vi ska köra en What's on my iPhone. Jag har sett jättemånga göra den och jag tänkte ett riktigt bra tag faktiskt att varför gör inte jag den? Jag menar, jag och min mobil sitter ju ihop bokstavligt talat så att jag om någon borde faktiskt visa upp vad fan jag håller på med i den. Så jag tänkte att det här blir nog det enda ni ser av mig i den här videon. Det kommer vara allt fokus på min mobil och vi kör igång. Så, dags att gå igenom min mobil. Först vill jag bara visa mitt skal eftersom att jag har universums snyggaste mobilskal. Vi har kontakter först, kanske inget märkvärdigt. Sen har vi bilder och här har jag typ 100 mappar. Kamerarullen är väl den som uppdateras flitigast. Vi har en selfie. Vi har tvättstuga. Vi har en jacka, oh my god, världens snyggaste jacka. Den här jackan ska jag ha, alltså jag gör vad som helst. Den kostar typ 1,5, 1,6 kanske så att den inte är överdrivet dyr. Och jag ska ha den. En vinröd bomberjacka, jag ska ha den. Alltså jag måste, vad har vi mer? Där är en till bild på den. Jag är i salongen efter att jag blivit klippt. Mina kollegor skrattar åt att jag ser så ful ut när jag är blöt i håret. Kamera, App Store, vi har WordPress. Här svarar jag på kommentarer som jag har fått i bloggen. Jag kan ibland skriva nya inlägg här. Kanske inte så jätteofta, jag föredrar att blogga från datorn. Man kan kolla statistik, man kan gå igenom publicerade inlägg och fixa lite allt möjligt. Efter WordPress har vi Spotify, sen är det YouTube, sen är det Studio. Här inne svarar jag på alla era kommentarer. Och här har vi älskar verkligen dina vloggar, gör gärna fler sådana. Och då har jag svarat, detta var absolut inte den sista för att jag kommer självklart göra fler sådana. Och här är jag inne hela tiden uppdatera just för att jag vill svara på alla kommentarer jag får och jag vill göra det fort. Jag vill liksom, ni ska känna att jag bryr mig för att det gör jag verkligen och då är det upp till mig att visa det. Sen har vi Instagram. Jag har lagt upp 5397 bilder, 12,8000 följare och jag följer 290. I min profil har vi vad jag heter på YouTube, min blogg, min mail och sen alltid en länk till min senaste video så att ingen missar den. Och sen bara fett med bilder. Efter Instagram kommer Messenger. Dock tänker jag inte visa mina privata konversationer. Vi har Facebook. Jag kan visa min profil lite fort. Britney Spears som omslagsbild. Vad annars? Jag som profilbild. Vi har en status här. Om att jag blivit förkyld igen. Såklart. Här har jag jag råkar gilla min status, vad pinsamt. Här har jag frågat vem som är bäst på lösögonfransar i Stockholm. För min chef är jättesugen på att göra det. Om ni har något tips, lämna jättegärna en kommentar. Efter Facebook har vi Snapchat. Massa My Stories och inget märkvärdigt egentligen. Sen har vi socialt, här har vi typ 100 appar, eller inte 100 men massa appar jag inte använder. Jag har Kik, där brukar jag oftast snacka med min familj för att vi har en familjekonversation där så att därför har jag den. Pinterest fattar jag ingenting, Periscope fattar ingenting, Badoo fruktansvärt, Repost för Instagram, Grindr det är typ som Badoo fast för bögar. Så att ni kan säkert räkna ut själva vad det är för app. Och så har vi Tinder, katastrof, bara snorungar, Fotografi, här har vi massa fotoappar, vi har Facetune så att jag kan göra mig smalare, nej jag skojar. Vi har Layout från Instagram, vi har Boomerang från Instagram, Fotocollage, massa fotoappar helt enkelt. Och res i Stockholm så jag inte kommer sent till jobbet, vi har bank, där har jag Nordea om jag ska betala räkningar, Swish om jag ska be någon föra över pengar till mig och BankID så att jag kan bekräfta min identitet. Klocka, kalender, anteckningar, inställningar, ingen nytt för er. Mail, meddelanden, telefon och Safari är det som jag har i menyn längst ner. Och vad vi på nästa sida? Vi har Google Translate längst upp när engelskan sviker. Vi har kartor, väder, kalkylator. Sen har jag en mapp som heter, men gud,
Sen har jag en mapp som heter TV och här har jag TV-tablån, SVT Play, TV3 Play, TV4 Play, Dplay, vad nu det är, och Netflix. Vad har vi mer? Vi har spel. Jag har inte så många dock. Jag har Froggy Jump. Den har jag liksom haft sedan jag hade min första iPhone. Så att det spelet sviker jag inte. Van Monument. Det har jag typ inte ens fattat vad det går ut på. Och Two Dots. Massa såhär... skitsamma. Eller nej. Vet ni vad? Jag ska visa er. Ja just det. Det är ett sånt här spel. Massa... Tre rad, man kan göra kvadrater. Hur som helst, du ska bort med de här prickarna. Det är det går ut på i alla fall. Vi har taxi 020 när jag ska boka taxi. För Uber suger. Jag är typ den enda som tycker det. SL-biljetter, för att jag åker alltid på reducerat pris fast jag är vuxen. Så att alltid när jag ser på håll att det kommer en kontrollant. Då går jag in här och så skickar jag en sms-biljett fort som fan. SF-bio, inte för att jag går på bio ofta. Hitta iPhone, Telenor. Bleh. Shazam, vad har vi mer? FaceTime, hälsa, podcast, iMovie, videor, iTunes Store, musik. Och sen den sista appen, man bara hur kan jag inte ha den här på startsidan? Det är Kylie Jenners app, alltså oh lord. Ja just det, jag har ju betalat för den så att jag måste bara bekräfta med lösenord. Så här ser hennes app ut, det finns en meny, radio, det finns glam, lux och life. Jag är oftast inne på glam för att jag älskar ju hon ser ut, det är ju världens vackraste tjej det här. Så att, vad ska vi kika på? Här har vi en sminkvideo. Vi kan ju kika en liten snabbis bara. So, this is our easy holiday maroon look. So today we're doing a very easy holiday eyeshadow inspired look. Ja. Jag tror ni fattar. Och ja, min iPhone var väl inte så mycket roligare än så. Så that's it. Ni som fortfarande tittar, jag hoppas ni är nöjda med videon. Att ni fick ut någonting av att titta på den och att ni... Känner ni tillfredsställda med att veta vad Amir har i sin mobil? Och ja, that's it va? Eller? Ni bara nej, visa en gång till. Och som vanligt, tills vi hörs nästa gång så får ni lova att ha det bäst. För det ska jag ha. Och vi hörs. Puss puss.